Hej, det är lördag 9 augusti. Välkommen till Syltraversen Solo. Ja. Kliver vi in i Sverige då? There's a conclusion to my illusion, I assure you this. There's no end to this confusion if you let it wish you well. So to sell highest bidders, can't you tell what you're getting? There is a light to all this darkness, I will tell you this. There's redemption in you asking, confused why it is some answers are better left than spoken when you Mexican, Tuna, Pasta. Men en nuts prispåkare som är bort. Men oh! Den här julenissen, eller? Har fått sparken av julenissen, eller? Nu måste jag ut och skita. Det är dag 2. Jag gick in från Nedalshytta via Ekorrön till Tempeldalen igår. Ska man göra den normalvägen så behöver man ju rep, men jag har inte tagit med mig det. Utan jag valde att gå lätt istället, och planen som jag har sagt tidigare är ju att gå upp via den här rännan som ska vara otrivsam men lätt. Men det märker man ju, jag kommer ha hjälm, det är allt jag har, allt i klättutstyr, det är hjälm bara. Låga moln. Så. Då regnar det lite också. Okej, klockan är 5:30 och vädret är ju fint. Det är lördag, det är dag nummer 3, och det är ju detta som jag tänker vara min toppdag när jag ska gå syltraversen. Så nu ska vi dit bort! Där ser klyftan ut, uppifrån, schysst utsikt. Så ska vi upp på pinnackel nummer 2. Bakom toppen, första och andra pinnacken och repelleringen.
autobahn, hela Syltreversen. Jag gör ju den här turen delvis till minne av Tom B. Tom B, han förolyckades i förbindelse med isklättring i början av 2013. Det var en lavin som tog han. De kämpar allt de kan för att finna 32-åringen som akkurat har blivit tatt av snöskred. Och en av alla turer vi gjorde ihop var Syltraversen. Så ja, Tom, tack för den tiden vi hade tillsammans. Jag hoppas att du har det bra. Har vi kommit en liten bit längre. Där uppe någonstans så ser vi ju Storsyden. Sen i glaciären. Den är väldigt lite snö på den. Fan, när jag var här sist så faktiskt så klättrade vi Österpilaren. Vi repellerade bortanför Storsola ner och gick över glaciären och fram till den Österpilaren där. Och det var fullt med snö då, minns jag. Och det var ändå en sommartur i juli någon gång. En bra bit in i juli, tänker jag. Vi gick såklart i replag, vi var fyra stycken och isyxor och stegan hela köret, så det var safe. Men klättringen upp för Östkammen där, tror jag den heter, den var ju inte så safe. Det var ju ändå fjällen och det var väldigt löst, kom jag ihåg. Vi var fyra stycken. Jag minns inte hur vi klättrade, om vi klättrade i ett replag eller två replag. Men vår kära Tom, han ledde de svåraste bitarna, vet jag. Och han var i sitt S då. Ja, så var vi då på Lillsylen.
haft god tid på mig, jag har inte stressat direkt. 6 timmar, 50 minuter. Lufta fötter och ringa lite samtal när man har mobiltäckning. Och klockan är ju trots allt bara 14 minuter över 1. Så det är lugnt ju. Okej. Tack för turen, som man säger. Och tack sylarna för denna turen. Imorgon fortsätter vi mot Sylkönna, tror jag. Ta en natt där innan vi går tillbaka till Nedalshytta. God tur! Blåsa lite. Klockan är väl strax efter 6 på morgonen. Där uppe har vi ju Storsylen. Och här nere har vi Sylkönna. Fantastiskt ställe. Sylkönna då. Sover vi här en natt och så går vi vidare tillbaka till Nedalshytta imorgon. Där vi har parkerat bilen. Där uppe ser vi Storsylen. Nu ska jag spisa storfegryta. Alltså oxgryta. Maybe we never should.